Den nuvarande kyrkan i Virestad byggdes kring sekelskiftet 1800 på samma plats där det redan tidigare fanns en medeltida kyrka. Delar av denna ingår i den nuvarande. Kyrkan, som ritades av Per Wilhelm Palmroth vid Överintendentsämbetet i Stockholm invigdes dock först år 1830 av biskopen i Växjö, Esaias Tegnér. Utvändigt väcker kanske kyrkan ingen större uppmärksamhet. Den ser ut som kyrko gör mest, men väl inne upptäcker vi att här finns en stor kulturskatt, i dubbel bemärkelse. Här hittar vi nämligen en av Nordens största altartavlor med måtten 6 x 7 meter, målad av Per Hörberg. Han föddes 1746 som fattig soldatson på torpet Övra Ön i Viresta socken och var när han målade tavlan en känd konstnär, som då dekorerat många kyrkor inte bara i Småland utan även i Halland, Blekinge, Närke och Värmland men de allra flesta altartavlor av hans hand finns att se i Östergötland där han bodde under senare delen av sitt liv. Han finns upptagen som ledamot av Konstakademin med den märkliga titeln ”Kunglig hovmålare av bondeståndet”. Per Hörberg brukade själv bestämma motiven, och för Viresta kyrka hade han bestämt sig för ”Jesus undervisar i templet” men det sägs att några av de styrande i socknen krävde att Hörberg istället skulle skildra himmel och helvete. Per Hörberg lär också ha påbörjat ett sådant motiv, men efter att ha målat in ett par av föreslagsställarna i den heta underjorden fick han återgå till sina ursprungliga planer. Det berättas att duken målades i fyra stycken som var uppspända på en ladugårdsvägg innan de färdiga flyttades in i kyrkan. Lägg märke till att dörren inte till sakristian ingår i målningen. På tavlan finns många församlingsbor avbildade och konstnären lät även avbilda sig själv på läktaren till höger i tavlan tillsammans med några familjemedlemmar. Per Hörberg är mannen med svart kalott på huvudet. Invid finns både hans par och bror Bengt, som var organist i Viresta kyrka. Den födde konstnären Bengt Nordenberg restaurerade altartavlan på 1860-talet. Han uttryckte stor beundran för kompositionen. Samma år målade Bengt Nordenberg för övrigt en tavla föreställande Per Hörberg, som heter Självporträtt i predikstolen i Viresta kyrka. Även biskopen Esaias Tegnér beundrade Per Hörbergs arbeten. Biskopen sa i sitt invigningstal i Videsta kyrka bland annat att eh hur han ej var annat än en ringa lantman, är dock landet fullt av ansära, Ty Gud hade rört honom med sin anda och förvunnat honom den gåvan att i en levande bild för ögat framställa det heliga och fästa och kvarhålla det förflutna i oförgängliga färger”. Nämnas kan också att en av Per Hörbergs mindre målningar hamnade i Paris och lär senare väckt beundran hos bland annat både Matisse och Picasso. Lite som kyrkans övriga inventarier. Den nuvarande predikstolen är från 1871, men även den gamla predikstolen från 1600-talet finns placerad i kyrkan, även om den inte längre används. En tavla föreställande Kristus är troligen från början av 1700-talet. Orgelbyggaren Hans Heinrich Kaman från Stockholm byggde 1698 ett åttastämmigt orgelpositiv till den föregående kyrkan. Han hade gått som gesäll i Hamburg och sedan verkat i Landskrona innan han under några år var verksam i Växjö. Han kom senare att ha orgelverkstad i Uppsala och i hemstaden Stockholm. I mitten av 1800-talet flyttades Kamans instrument till Uråsa kyrka men är numera uppsatt i kyrksalen i Smålands museum i Växjö. Den nuvarande orgen byggdes 1944 av Mårtenssons i Lund. Och i en monter i vapenhuset finns bland annat en trasig hatt och en text som förklarar den dramatiska händelse den 8 september 1806 som gjorde att hatten hamnade på sin nuvarande plats. Klockan tre på eftermiddagen denna dag slog blixten ner i drängen Jon Jönsson förstörde både hans kläder och hatt men lämnade honom i övrigt helt oskadd ett Guds man ansåg vara värt att bevara för eftervärlden.